Tjenare! Idag är vi på campingen. Vi ska torka lite köttfärs inför vår kommande vandring. Så vi har köpt lite vanlig nötfärs. Vi ska ju gå lite, jag, brorsan och Abbe. Så vi måste ju förbereda lite. Och passa bättre då än att göra det på campingen när man ändå är här. Så. Kör vi in lite vatten i stekhallen bara. Så att det inte bränner fast. Ingen olja, ingenting som vanligt. Bara färs. Jag brynar på lite där. Jag har ett litet hack jag kan visa också som jag gjort. Jag köpte såna här grillraster. Man har dem i torken här. Så trillar inte köttfärsen ner. Och en utav er goa tittare som tipsade om det, att man skulle göra så. Får vi prova det idag? Jag har inte provat det själv än. Det blir nog jättebra. Och så har vi ut köttfärsen så det blir så små bitar som möjligt. Det var någon tittare som frågade också, hur går det med den nya vagnen? Har ni kvar båda vagnarna eller hur har ni gjort? Nej, vi har ställt den nya vagnen här på campingen och sålt den andra. Så att nu kör vi bara den lilla vagnen och så om några veckor här så är campingplatsen över här och då blir det ut och rulla. Det blir spännande. Kan man se lite nya platser. Slippa vara på samma ställe hela tiden. Det blir riktigt kul. Kan man köra i lite salt. Så har man lite grundkrydda på färsen. Kör lite svartpeppar också. Och så kan vi köra lite vitlökspulver, det är aldrig fel. Det funkar till de flesta maträtterna. Släpp lite vätska nu så när det har slutat så är det färdigt. Låt det här ånga bort lite här bara så är vi klara. Lite färs och lägger på dem här. Thank you.
där. Det var ju smidigt. Så ställer vi det i torken. Ställer vi den där inne. Så det är färdigt imorgon. Så kan jag börja göra rätter sen som vi ska ha med oss. Det blir superbra. Sådär, då har det gått en dag nästan. Jag har varit ute på stan och lite sånt. Och igår eftermiddag var ju Abbe ner och badade i regnet där som ni såg där. Oj, oj, oj. Jag var inte speciellt badsugen. Så jag struntade i det. Jag gör så. Då syns jag bättre. Bad hair day today. Som sagt var, köttfärsen har blivit jättebra. Den är torr och fin. Den är lite flottig. Jag glömde en grej igår. Jag skulle ju ha sköljt av färsen emellan när jag la den innan i torken där. Nu blev det inte så. Då blir den lite flottig. Men det är inte farligt. Vi ska ju använda detta så att det kommer att gå åt ganska så fort. Får säga att jag är väldigt nöjd med de här... Vad heter det? De här nya. Funkar jättebra. Det är inte alls många bitar som har trillat ner. Funkar mycket bättre än när vi kör med såna här bakplåtspapper. Luftar igenom mycket bättre. Det kan jag rekommendera. Finns... Jag köpte dem på Ekohallen i byn där jag bor. Kostade en hundring för två ark. Så fick man ut två sådana på varje ark då. Jag menar, de går ju åt att använda, så att det är ju inga pengar i längden. Det är lite smulor som har smitit här, men det är inte farligt. Lossar ju mycket lättare än från det här bakplåtspappret jag brukar använda. Så där. Idag har det regnat hela dagen. Jättetråkigt. Vad är klockan nu? Den är 2. Ja, det ska börja klarna upp här så man kan grilla lite och ha lite trevligt här ikväll. Efter jag har varit bort i tvättstugan och diskat den här då. Så. Och det var inte så många som hade smitit ur den här heller. Så att det var, får jag ändå säga, var bra det här. Det var ett bra. Ett bra tips från en tittare där. Jättebra. Vi tackar för sådana tips. Jag vill gärna ha fler. Här har vi färsen. Det var 1,5 kilo. Det var nog lite mer. 1,6 kanske. Ja. Fortsätter vi här och firar semestern här i husvagnen. Och ni har det bra så länge. Vi syns snart igen.
Hej på er!